Hej alla glada, här kommer en outfit of the day typ. Så här ser mitt hår ut, by the way. Det är inte svart, det är absolut inte svart. Det lyser rött i solen, men så jäkla starkt ute. Men ja, det lyser rött. Det är jättemörkt och lyser rött. Och det här har jag på mig idag. Halsringen. Tröja, linne, brallor, ett par skitfulla strumpor. Hoppas ni får en apbra dag, så ses vi sen. Hejdå!